Hej! Tjena! Vem har vi framför oss? Robin. Oj. Vad kommer du då att sjunga nu när vi har så höga förväntningar? Wild Heart heter låten, med The Vamps. Okej. Okay. Mm. Oh. Bara kör Robin när du leder. Tack. Jag tror du flyger ut i slutaudition, men jag måste vara ärlig att säga nej. Men om du åker ut då? Då har han YouTube-kanalen. Ja, fast han kan också losa mycket utan liksom att gå upp dit. Anders, ge henne själv. Kom hit och ta den här nu. Hörru, jag tror jättemycket på dig. Man gör jättemycket. Ja, du är duktig. Tack så jättemycket.